Välkomna tillbaka. Vi är på Smögen. Ja. Och tillbaka med Fäskan. Det är fredag och vad gör man när man är i, när man är fiskhandlare på Smögen en fredag? Då går man upp tidigt och så åker man ner till fiskauktionen för att kolla hur det ser ut. Då går vi på fiskauktion idag. Det här är ju dag 4 av vår resa här på västkusten och det här är ju lite av en klassiker. Det här är ju fiskauktionerna på Smögen. Och idag är ju fredag och i vanliga fall då är det inte ens en morgonauktion på fredagarna. Man gör det nu under högsäsongen därför att båtarna har varit ute under natten, kommit in och så ställer de av här fångsten. När du befinner dig i Uppsala då är du en man på plats som går runt och fotar, men många andra handlare har liksom tillgång till bilder på de här. Ja, jag har en del av produkterna, inte allt. Och sen så heter det, så finns det liksom en, som en auktionsapp. Så om 8 minuter här, då kommer varje liksom, batch upp och sen så lägger man sitt bud. Precis, och den är ju tvärtom. Just det. Du börjar uppifrån, då sätter ett maxpris och sen så rullar det neråt. Så gäller det att trycka när man känner att nu nerver, är det. Nerver, en chans. Jajamän. Ja. Men du, om vi kollar här på vad som finns för någonting. Aha. För nu var det, berättade Peter, din man på plats här, att det är så pass varmt i vattnet och det är så pass varmt i luften. Mm. Så att man får liksom vara snabb på att få grejerna på is. Och ja, fisk och skaldjuren är ju olika känsliga. Fisk klarar sig bättre. Ja. Men som man ser här, så det här är ju ett halvkylt rum. Just det. Kan man säga. Och sen så har vi räker- och skaldjursrummet längre borta. Där är det kylt. Och där ställer man in de grejerna. Men vad har vi här då? Här är ju sej till exempel. Gråsej. Vi måste ha någon för att lära känna dig i fiskskola längre fram, va? Ja. Men någon sa till mig förut att titta på ögonen. Ja. Är ögonen klara då de färskar och mjölkar så har de legat lite? Så kan det vara. Det är lite grann om man med isning och såna här saker. Men glansig fisk, nu känner vi inte på det, men de ska vara fasta och hårda i köttet. Jäla brukar man säga, men det är också samma sak där. Har du legat i is på fel sätt, då kan de vara lite grå. Men fast fisk och blank och lukta gott. Här kommer lite grejer från Norge ofta. Här är piggvar. Kolla. Och där är makrill. Jajamensan. Gud så fin. Ja. Makrill är ju mer. Ja, makrill är ju gott om just nu. Och nyttigt. Ja, det är det. Ja, det är, så, det är typisk sommarfisk. Det är riktigt bra. Gott och nyttigt. Mm. Ja, och sen heter det... Här kommer lite, lite låda. Här är torsk. Torsk. Jajamän. Kolla hur stora och fina. Ja. Och här förstår man också. Här börjar huvudet, här slutar huvudet. Ja. Så man inser att det är väldigt mycket som försvinner. När huvudet ska bort. Jajamensan. Så det är mycket rens på en sån här. Mm. Det finns mycket gott på huvudet också. Oh ja. Det är många restauranger som tillragar bara huvudet. Så man har blivit duktig på att faktiskt ta vara på hela. Gud, jag tror att det är René Redzepi som la upp en bild där han liksom hade styckat ett fiskhuvud. Ja. När man såg alla bilder. Kan vi kolla på de här säckarna här borta? Är det här är något skaldjur? Jajamän, här är musslor. Ja. De här importerar de från Danmark, Limfjorden. Ja. Det är många restauranger som vill ha storpack för att slippa de här att stå sprätta. Och det känns trevligare med jutesäckar än med plast. Ja visst. Ja, varför inte? Ja. Och musslor går åt det? Ja, sommar det sprutar iväg musslor. Vi har ätit hälften av dem. Ja. Du, kan vi gå in till räkrummet och kolla absolut, där? För jag tror klockan är 8 om en minut. Ja, då går vi in och kollar. Ja. Oh, titta här. Nu börjar det komma lite skaldjur. Jävlar. De här är ju mycket känsligare än en fisk. Just det. Men du, kolla här. Är de här är kokta? De här är kokta. Ja. Då tar man den här tunna, eller vad heter korgen. Ja. Så lägger man upp det lite snyggt och så sänker man ner i en stor kokryta. För då kan man liksom väldigt snabbt få upp hela batchen. Just istället för att liksom ösa upp och sen stå och plocka en och en. För då håller de ihop bättre. Och så är det olika storlekssorteringar. Här är småkräfta och här är lite större varianter. Kolla. Och räkor. Krabba, ja men. Krabba. Men du, räkorna, kokas de på båtarna? Alla gånger, ja men. Ja, okej. Det kommer in råräkor också. Ja. En del som inte kokas. Ja. Men de säljs som råräkor. Ja. Och de brukar liksom skickas till industrin helt enkelt. Ja. Men de allra mesta kokas på båt. Och så kyls de ner på båt, packas i lådor och skickas hit. Vad är skälet? Dör de så snabbt uppe på land? Ja, visst. Ja. Det blir förstört. Ja. Ja. Och här då, svenska musslor? Svenska musslor. Och här har du då räkor i lake. Det är sånt som går enorma mängder så här års. Alla ska ha räkmackor. Här står handlarna. Här står de och handlar. Ja. Mm.
Så här ser de ut. De är fokuserade och då får man inte prata med dem. Nej. För då sparkar man på benen. Ja, du får inga leveranser. Nej, det är med. Men här har vi ju levande havskräftor. Mm. De här är, nu är det ju... Här finns det någon liten liv i alla fall. Men det är som de säger, de är trötta så här års. Och det här har inte de som köper på nätet möjlighet att gå och titta på det här sättet. Nej. De vet ju bara kräftor. Här kallas det svartskaliga. Aha. Eller mörkskaliga. Det är samma sak med de här. Det är någon, jag vet inte riktigt vad det är. Det är någon parasit, säger pojkarna. Okay. Som gör att de blir så här. De är oftast jäkligt välfyllda, jättegoda och mycket billigare. Men vi lyckas inte, vi kan inte sälja det. Jag menar du det? Ja. Så att vi ska göra någon grej utav det här. Jag ska köpa hem sådana här någon dag. Och så koka så ska de få folk testa. Men det här är... Men alltså, så du, vad pratar du om? Halva priset eller? Ja, ungefär. Men alltså, det vill jag ju beställa. Ja, just. Men här ser du också. Det här är ett bra tecken när det är så här havstulpaner på. Ja. Det brukar folk inte gilla att skalen är fula. Nej. Men oftast när skalen är fula, speciellt på hummer, krabba, är att det är mycket havstulpaner, mycket jox på dem. Ja. Då är de välfyllda och fina, för då har de inte hunnit ömsa skalen. Ah. Har de jättefina, vackra skal, då är de nyömsade och har inte hunnit äta upp sig. Så att man ska inte lura sig. Rimligt. De här fiskade igår kväll. Svårskal alltså. Ja, vad beror det på? Räcker. Nej, men de är för nya, för färska. Ja, om en räka är svårskalad, då är den för färsk. Ja, det kan vara, eller så är den för gammal. Men de här kan jag garantera att de inte är för gamla. Vilken smak då. Mm. Ja, helt otroligt. Och sen så är det ju också så att räka smakar olika från båt till båt. Ja. Däremot är det inte Sayoni. Ja. De är duktiga som fan på att koka räkor. De kyler av dem snabbt, de har bra med salt i vattnet. Så det är också, vi har ju vissa favoritbåtar som vi gillar att handla från. Ja. Atlantic, Sayoni, Casilo. Man har ju liksom, och Peter då, han har ju stenkoll på det här. Så han vet ju vad vi vill ha. Shit, vad roligt. Och vet inte jag vad jag vill ha, då vet Peter vet vad jag ska vad ha. Du vill ha. Det där så råkar jag försova mig en dag, så vet jag att det kommer vara det ändå. Ja. Gud, vad och precis det jag ska ha. Ja, hörru, det här var otroligt häftigt att se. Mm. Men nu måste vi ha frukost. Jag har inte fått in mig kaffe. Så att, jag vet inte, vi spankulerar mig runt lite till här. Sen går vi och käkar lite frukost någonstans. Lätt! Gött! Hör du, det blir ju frukost. Lätt. Du sa att när du springer, då brukar du springa en mil. Så springer du förbi här och så plockar du upp en fralla på morgonen. Ja. Handbageriet. Ja, det är en av anledningarna att det är här nere. Jag älskar det stället. Det är så? Ja, deras bröd är helt fantastiskt. Ja, alltså, nu tog jag den som låg närmast till hands. Liksom. Ja, men det här, det är båda gott. Men alltså, de står här inne och bakar. Du ser när du kommer in här, så står man i kö, så ser man dem baka, så häller de upp i lådorna. Så, ja. Det är så man vill ha. Så det är kö. Ja, det är kö runt hörnet. Ja, det är runt kvarteret. Ja, men det går fort alltså. Man behöver inte vara orolig och säga så här, stå en kvart i en kö för att få någonting man vill ha. Ja, det är ju lätt värt. Ja. Framförallt en sommarmorgon och när man har semester. Vem har bråttom någonstans? Nej, visst. Jag menar, jag misstänker att det är många liksom... Här träffar man folk. Mm. Det här blir en union där man liksom träffas och pratar med varandra. Sjukt mysigt. Ja. Lite kokkaffe. Ja. Lite kokt ägg. Ja, det är bra frukost där. Kaviar. Och kaviar. Jajamän. Ja, det gillar du, va? Ja, för fan. Det är lokalt producerat här uppe. Ja, just det. Ja. De gör den ju här. Jajamän. Ja, visst. Ja, men då hugger vi väl in. Lätt. Det finns till dig också, Andreas. Så, du vet vad jag brukar säga. Kom och här. Du, nu är vi på Hamburgsunds fisk och skaldjur. Vad är det för ställare? Du, Peter, som vi träffade på fiskaktionen, han som ropar in grejerna åt fiskaren, han driver ju det här. Så de skaldjur vi såg honom köpa in där, de har ju landat här nu. Och då tänkte vi, det är rimligt att åka hit, det var ju bara en halvtimmes resa bort. Ja. Få lite god mat, eller hur? Vi behöver ju lunch. Det är klart. Mm. Så alla de här grejerna de har här nu, det är sånt som de själva gör. Alltså pajen, soppan, rörorna, koka havskräftorna och så. Och sen så har de ju fiskbutik här med typ allt. Så den är ju fantastisk. Men vi är ju här för att äta, inte för att handla en massa råvaror, tyvärr. Så jag börjar väl med fisksoppan. Den här har jättemycket dill, den har lite hetta. Den har en bra syra och den har jättemycket liksom matigt innehåll. Mm. Och den är helt enkelt ruskigt god.
Och sen kolla de här små pajerna. En liten skaldjurspaj, eller en räkpaj, va? Behaglig storlek. Behaglig storlek. Jättegod. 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 Okej, okay, så Peter vill ge oss ett ostron då. Alldeles nyöppnat, isat. Lite citron. Det är som att jag är lite så ostron-ovan och behöver lite för att bara liksom... Vadå, är det... Är det någon slags tecken på ovana? Nej, men många vill ju ha dem helt naturell. Men lite citron ska vara i. Men tabaskon kan jag förstå. Vissa tycker att det förstör den goda smaken. Men tabaskon är ju bara en smakförstärkare. Okej. Okay. Jag börjar verkligen uppskatta den här havssmaken. Det här är ju riktigt, riktigt gott nu. Oh, mm. Det som tidigare upplevde som en kall sup är numera liksom bara väldigt trevligt. Ja, vi tar väl och kanske tar en bit bröd då. Och lite av den här hemmagjorda... kräftröran. Kolla här. Mm. Åh, jättebra. Inte för fet. Mycket dill. Mm. Ja, jättegod. Och så kolla en sån lyxig skagenröra. Så skagenröra, det är en sak liksom när man gör dem så här, det här blir som hemmagjort. Bara proppad med hela bitar räka. Mm. Ja, ingen dag utan en havskräfta som man brukar säga. Mm. Det här är ju de godaste havskräftorna hittills. Därför att de är nykokta och sen ordentligt snabbt nedkylda. De är så söta. Just skaldjur när det är helt nykokt, när det bara skiljer 1-2 timmar. De får sån sötma i sig så det är helt otroligt. Just när man har provat nykokta, då inser man den här skillnaden. Mm. Ja, jättegott. Jag vet att vi har räkorna kvar, men de vet hur det kommer att vara kanon. Kom och sätt och ät nu istället. Lägg ifrån dig kameran så kan vi käka lite lunch. Så ska vi rulla vidare på nya äventyr. Kolla vad vi har hittat här då. Det här är utgårdsbageri. Det är ju så här, det är obemannat. Så att du kommer in hit, du plockar vad du vill ha för någonting och kolla på brödet och kolla på bullarna. Men jag tänker en sockerbulle, va? Absolut. Ja, kolla. Alltså. Så det är såna här ställen som gör mig lycklig. Och det är såna här ställen som ger mig lite hopp om allting. Därför att här liksom litar man ju på kunderna och kunderna liksom som väl har tagit sig hit. Det är klart att de passar på att köpa en massa. Jag tar en rabarberbulle också. Så där va. Det här är 3 bullar, det är 90 spänn. Lägga dem här. Så. Och sen ska jag ha ett rågbröd. Det är 60 spänn. Sen skulle man ju kunna ta lite av allting här. Men grejen är att jag har redan slagit till på en skål som står där borta som jag har swishat för. Ägg behöver vi inte ha nu va, eller hur? Nej. Nej. Men du, då tänker att det ska vara något gott att dricka till. Ja, vad finns det? Äppelsider. Ja, det blir jättebra. Det blir jättebra va? På såna. Så testar vi bullarna där ute då. Ja, så testar vi bullarna där ute. Det blev lite grejer. Du, det vart det. Titta här. Råglimpan. Ooh. Ja, den, alltså, den doftar ju nästan som ett tyskt rågbröd. Kolla vad sekt det är. Och kolla skorpan på det. Ja, men alltså smaken i skorpan på den här, det är bland det bästa jag upplevt. Nu kommer någon att reagera på att jag alltid är så himla gott hela tiden. Men det här var verkligen over the top. Och vilket bröd. Jag har ju dock magen full med skaldjur så jag kan inte äta hur mycket som helst. Men en bulle. Men en bulle finns alltid plats för. Mm. Alltså jag skulle vilja nästan i bilen läsa på lite vad det här är för ställe. För jag menar, det här är ju inga bara dussinbullar. De är ju alldeles fluffiga, kolla frikostigt med socker, snyggt gräddade. Kolla här. Och så kardemumma i. Oj. Nej men, konsistensen är fantastisk. De här är ju gräddade för någon timme sedan bara. Smaken är, ja men det är top notch. Alltså, är det någonstans i krokan? Jag vet inte, du bara svängde av lite på måfå här. Vi såg skylten här ute. Ja. Jag gjorde en handbromsvändning, det gör man ju inte i en Tesla. Men jag vände om ganska kvickt. Ungefär. Mm. Och då åkte vi hit. Det är mysigt, för det är en typisk utflyktsväg. Men vi mötte en traktor som kommer med slottemaskinen. Heter den slottemaskin? Ja. Och sen så rullar vi in här, det är lite kö utanför, det är otroligt mysigt. Det ser liksom lite, vad ska man säga, hoplappat ut. Men där inne så är det som att komma in i någon form av
Jag vet inte vad. Jag gissar, någonstans så anar jag att turistande stockholmare som älskar att handla ekologiskt surdegsbröd på svåra butiker på Söder, de bygger som altar här utanför. Ja. Och den fällan gick vi. Ja, det är klart vi gör. Ja. Vi är också suckers och sånt. Mm. Du, Andreas. Ja. Jag tycker så här, jag ska gå in och köpa lite några bullar till, för det här räcker inte. Och så finns det en bulle till dig i påsen. Rabarberbullen får ni själva räkna ut hur god den är. Så rullar vi vidare. Du Andreas, var har vi landat någonstans? Ja, nu är vi på Slätta. Ja. Skaraborg. Ja, Skaraborg, Slätta. Mer exakt på Vedens lustgård. När vi samlade in tips på var vi skulle åka någonstans, då var ni på riktigt nu så många som sa ni måste åka hit. Deras pizzor är helt outstanding. De har haft öppet i bara 4-5 veckor ungefär. Så vi tänkte, det är klart vi måste åka förbi. På vägen ner var det stängt. På vägen upp, ja, vi anpassade oss lite, så åkte vi förbi. Ja, och det känns supervärt. För grejen är att när vi var inne och pratade med dem precis nu så kände både du och jag att wow, det finns för mycket att liksom berätta här, att täcka. Ja, vi vill ge dem en egen film. Ja, det är klart. Därför att dels så är de ju så härliga. Alltså, det var, man kom in och man bara omsluter någon från där värme. Bara hej! Och det är folk som är där och äter, det är glad, det är så stämning. Och det är världens finaste vedung där inne och miljön är helt outstanding. Och vi måste testa alla deras pizzor, ja, minst, och allt annat också. Så håll till godo nu. Om några dagar, typ onsdag nästa vecka. Typ onsdag. Ja, kommer den här videon. En mer fördjupning från Vedens lustgård. Exakt. Så ja, med det sagt så får vi väl avsluta den här roadtrip-serien här och nu, va? Ja, det har varit fantastiskt. Alltså, tack så jättemycket alla ni som har kollat. Jag har haft mycket mer tittare än vad vi hade liksom kunnat ana. Och så mycket fin feedback och så mycket mer tips. Och vi kommer åka tillbaka till västkusten. Vi kommer åka ner och fiska hummer i oktober. Och det finns så mycket mer att utforska. Vi har fått så mycket mer tips som vi liksom inte ens har kunnat. Vi har fått mer tips än vi hunnit beta av. Ja. Så tack så jättemycket för att ni har kollat. På måndag då kommer en tävlingsfilm. Då kan man vinna en Big Green Egg, vilket är typ det fetaste pris jag haft i en tävling någon gång. Så håll utkik efter den. Och imorgon Andreas, då åker du och jag hem. Ja. Så då tillbaka. Då ska vi filma lite från hemvägen, men det blir en helt annan historia som kommer lite längre fram. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Tack alla ni som varit med i filmerna och hjälpt till och bara visat oss runt. Det är sån ynnest. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har kollat. Fortsatt trevlig kväll. Nu ska vi gå och filma pizzor. Ha det gott.